Välkomna till Wallenstams bokslutsfilm för 2019. Vi avslutar vårt jubileumsår med att stå här på Kungstorget. En fastighet som Wallenstam byggde för 35 år sedan, sålde och har köpt tillbaka i olika omgångar. Så den har ett stort utrymme i Wallenstams historia. Inte minst denna bastionsmur som går rakt igenom fastigheten är en stor karaktär för huset. Det har varit ett fantastiskt år. Det är ju otroligt hett på fastighetsmarknaden. Låga räntor som kommer bestå för lång tid framåt. Ja, alltså allting på något sätt står rätt. Wallenstams substansvärde till exempel, vi alstrade 9 kronor utav de 40 kronorna som vi har i vår affärsplan för 2023. Men jag skulle vilja höra lite mer om siffrorna i bokslutet. Susanne. Ja tack, jag tänkte passa på att sammanfatta hela 2019 och börja med förvaltningsresultatet som uppgår till 1,1 miljard. Det är en ökning med 10% mot föregående år. En stor del av ökningen kommer från våra ökade hyresintäkter som uppgår till hela över 2 miljarder och det är en historiskt hög siffra för oss. Den har ökat med 116 miljoner mot föregående år. 56 miljoner av hyresintäktsökningen kommer från vår nyproduktion och då har vi flyttat in i 250 hyresrätter nu under 2019. Likaså driftnettot har ökat med 100 miljoner där också nyproduktionen står för hälften av den ökningen. Finansnettot har en förbättring på 12 miljoner mot föregående år. Trots att vi har sett att 3 månaders Stibor har gjort en rejäl resa uppåt under det här året så bibehåller vi en låg ränta på 1,20 i snitt för året. Trots också att vi har en högre skuldvolym mot föregående år på 2,3 miljarder. Men den enskilt största posten i resultatet för året är våra värdeförändringar på fastigheter. Precis som Hans nämnde så är det en fantastiskt stark fastighetsmarknad med låga direktavkastningskrav. Därför har vi valt att justera ner våra direktavkastningskrav något, 11-12 punkter i snitt i vår portfölj. Men också påverkas ju värdeförändringarna på positiva driftnetton och så vidare och också vår nyproduktion. Så totalt 2,6 miljarder, 1,8 miljarder av dem är på våra befintliga fastigheter och 800 miljoner kommer från vår nyproduktion. Och vi fortsätter ju investera i vår nyproduktion av hyresrätter. Vi har investerat 3,3 miljarder under 2019. Vi har påbörjat 1225 lägenheter och totalt nu uppgår pågående produktion till hela 3100, strax över det till och med. Så det är också en rekordsiffra för Wallenstam. Och det är viktigt att poängtera att de här 3100 lägenheterna kommer att komma in i vår förvaltning och fortsätta ge oss positiva driftnetton i vår framtid under den här affärsplanen. Så jag ser ljust på vår framtid. Det är roligt att höra vilket tempo vi har i nyproduktionen. För det behövs ju mycket bostäder till samhället. Nu, inte minst nu när bostadsrättsproduktionen har sjunkit tillbaka lite så behövs ju hyresrätten. Så det är jätteroligt att vi har sånt tempo i nyproduktionen. Men självklart så har vi också utmaningar. Handeln står ju inför en tuff resa här nu med all den konkurrens som är från e-handeln. Det drabbar oss alla fastighetsägare på något sätt och alla känner till den. Men Wallenstam har ju i sina kommersiella fastigheter majoriteten kontor och de ligger ju mitt i city. Så handeln är ingen stor sak för oss i sig, men det betyder ju mycket för staden och stadslivet och inte minst för våra kontorshyresgäster att vi har levande bottenvåningar. Så vi måste hela tiden jobba med våra entréplan och våran gatumiljö så att det skapas liv och förutsättningar att ha en trivsam innerstad där vi har våra hus. Så det kommer vara en stor utmaning att jobba med bottenvåningarna så vi skapar en levande miljön i city under nästa decennium får jag säga. För nu har vi startat 2020 i rasande tempo så att 2020 och hela det decenniet ska bli fantastiskt trevligt. Jag vill rikta ett litet extra tack till min styrelseordförande som hoppade in med kort varsel, Ulrika, när Christer så tragiskt gick bort under året.
Och så vill jag naturligtvis rikta ett fantastiskt tack till alla medarbetare som varje dag gör en fantastisk insats för Wallenstam. Så jag ser fram emot ett spännande 2020. Så välkomna och följ oss då. Tack så mycket.